Guds frid, alla vänner på olika håll och kanter. Och vi är några stycken här som har samlats ikväll. Och välkomna hit allesammans då via Facebook och så småningom YouTube. Och vi som är här också. Jesus är densamme. Amen. Och han är ju mitt ibland oss. Det har han lovat när vi samlas i hans namn. Ska vi börja med att tacka Jesus och välkomna honom ibland oss. Jesus, vi bara prisar dig, Herre, för att du är densamme, Jesus. Tack för din trofasthet och tack för din nåd, Herre, som är ny varje dag, Herre. Jag bara prisar dig, Jesus. Tack för att det är du som är på tronen, Jesus. Det är du som är konungarnas konung och herrarnas herre, Jesus. Tack att du har fått all makt både i himlen och här på jorden, Jesus. Tack att du ska låta det bli synligt här på jorden också, att du har makten, Jesus. Jag bara tackar dig för det, Herre. Tack Jesus att du vill välsigna var och en ikväll, Herre, som lyssnar och att vi kan ta emot det som du vill ge oss ikväll, Herre. Tack heliga ande att du vill tala in i våra hjärtan och in i våra tankar, heliga ande, ikväll. Vi bara välkomnar dig ibland oss, Herre. Tack för ditt ord, Herre, som är liv för var och en som finner det, Herre. Jag tackar dig för det, Jesus. Amen. Halleluja. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Jag ska läsa några verser här. Det är några tankar. Ifrån Jeremia 18, välkända verserna om krukmakaren. Så står det ifrån den första versen där. Detta är det ord som kom till Jeremia från Herren. Han sade, stå upp och gå ner till krukmakarens hus. Där ska jag låta dig höra mina ord. Då gick han ner till krukmakarens hus och såg att han arbetade på drejskivan. Och kärlet som han höll på att göra av leran misslyckades i hans hand. Då började han om och gjorde av leran ett annat kärl så som han ville ha det. Så är det ju för oss alla. Vi är ju i krukmakarens händer. En lerklump på drejskivan. Och det kan vara smärtsamt. Och krukmakaren, han nöjde sig inte med att det gick sönder, utan han började om igen. Han har tålamod med oss. Och han börjar om tills han blir nöjd med kärlet. Och Bibeln gör även andra liknelser där målet är detsamma. Till exempel trädgårdsmästaren som beskär grenarna på trädet för att det ska bära mer frukt. Och guldet som renas i eld. Herren arbetar med oss tills han blir nöjd med resultatet. Och förberedelser är ju smärtsamt. Det är födslovåndor när något ska födas fram. När Gud har blivit nöjd med resultatet så blir det ett kärl till användbart bruk. Då blir glädjen desto större. Och i första Timoteus brevet 2. Ska vi se här om jag har. Nej, det var andra Timoteus brevet 2:20. Men i ett stort hus finns det kärl, inte bara av guld och silver, utan också kärl av trä och lera. Några till heder, andra till vanheder. Den som därför renar sig och håller sig borta från dessa blir ett kärl till heder, helgat, användbart för sin herre och förberett för allt gott verk. Förberett för allt gott verk. Och i andra Korinterbrevet står det så här, det fjärde kapitlet. Och den sjunde versen. Men denna skatt har vi i lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss.
Det är ju oss som Herren vill använda. Han har gjort sig beroende av oss, bräckliga människor, för att det ska synas att inte kraften kommer ifrån oss själva, som det står här. Och när Gud har lagt ner något i våra liv, då får vi gå i tro. Vi behöver inte vänta på kraften, för han finns redan där. I Jakob, han säger så här, att närma er Gud så ska han närma sig er. Vi behöver ta ett steg i tro först mot Herren, så kommer han oss till mötes. Så gå i tro på Gud, han är med dig, han ska inte svika dig. Och du är ett kärl för hedersamt bruk, där Gud har lagt ner sina skatter som han vill att du och jag ska använda. Välkomna fram ni som sjunger, så ska vi sjunga. Vi börjar med Gå Sion din konung att möta nu i adventstid. ...337. Oh,
fortsätta med nummer 86. Den som vinner, övervinner. Ja, tack och lov. Kommer snart. Tiden ilar fram med fart. Ja. Jesus han kommer snart, ja. Det är det vi väntar på. Amen. Han ska rycka oss upp på skyarna och vi får möta honom. Och se honom som han är. Jag tänkte på nummer 102 här. Elden brinner lika härligt nu som förr. Ja, tack och lov. Johannes han sa det, Johannes döparen, de trodde att han var Messias, men då sa han, jag döper er i vatten, men efter mig kommer en som är starkare än jag som ska döpa er i ande och eld. Amen. Och det längtar jag efter, jag är döpt i anden sedan många år tillbaka,
Men det är färskvara. Det är färskvara. Men elden, det längtar jag efter. Att få den här riktiga geisten och nöden för människorna. Vi tar er du. Tack och lov att elden faller som pingsten. En kör som kommer för mig. Yes.
Jesus, att du för oss fram på gröna ängar och låter oss vila vid lugna vatten. Jag tackar dig för det. Tack för din seger, att du allt förmår. Och du vill för oss in i vilan hos dig, i din famn. Jag tackar dig för det, i Jesu namn. Amen. Kommer till sörjande hjärtan och livet får annan gestalt. Det är så underbart, det sjöng vi innan i sången Gå Sion, din konung att möta. Han, jag har läst lite i Efesierbrevet idag och läste just om i kapitel 2 och 5. Även när vi ännu var döda genom våra överträdelser gjorde han oss levande med Kristus. Han kom till han. Jag kan läsa från 4. Men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek, även när vi ännu var döda genom våra överträdelser, att han har gjort oss levande med Kristus. Av nåden i frälsta. Tack och lov. Tack och lov. När jag läste det så kom jag att tänka på kvinnan vid Sykars brunn. För den berättelse jag tycker så mycket om. Och känner mig så mycket igen i. Jag var så vild. Jag var så vilse som hon när Jesus kom till mig. Och hans sätt att möta människor, hans sätt att möta henne, hans sätt att få fram vad hon bär på, vilken hon har ju en synd, men det är inte den han pekar på. Han sätter sig ner och talar till hennes hjärta, talar om, han frågar henne om hon kan ge honom lite att dricka. Han sitter där när hon kommer skamsen. Hon kommer vid en tid när ingen annan vågar gå dit, eller när ingen annan är där. Då vågar hon sig dit. Och då sitter han där och talar till henne. Och möter henne på det sättet. Det sättet han talar till henne om hennes män. Och innan det så har han ju pratat med henne om vem Gud är och om hur vi ska be till Gud. Ja, det vill jag dela. Han är för alla. Och han kan förvandla. Vi är kärl, som du sa. Vi är bara tomma kärl. Det är bara han som kan. Det är han som kan göra någonting med oss. Och det är bara han, ingenting annat. Vi behöver honom så mycket. Och alla som tittar, alla som ser detta, alla behöver honom lika mycket. Tack Jesus. Jag tackar dig för att du är här, Jesus. Jag tackar dig för att du samlar oss, Herre. Jag tackar dig för att du leder oss, Herre. Du fyller oss, Jesus. Du ser oss, Herre. Du ser vårt innersta, du ser vår längtan. Och du vill göra det verk som du har tänkt med oss, Herre. Jag tackar dig för att du gör det. Du låter det ske, Herre. Möt människor, Herre. Möt människor ikväll, Jesus. Och jag tackar dig för att det är du som leder mötet, Herre. Jag prisar ditt namn. Amen. Det kom en kör för mig idag. Tyvärr har vi inte den i varken sångboken eller häftet. Låt din ande falla, kär Jesus. Låt din kärlek tända mig. Vi har inte texten med här. Thank you.
nummer 55 i körhäftet också. Vi ser du. Kalle här, som ska tala Guds ord. Tack, Jesus. Gud välsigne dig, Kalle. Ja, tack och lov. Det är skönt med lite fin musik, eller hur? Egentligen skulle det varit Mattias som skulle förkunna ordet idag. Så jag får väl bli en så kallad stand-in. Om det nu duger, det vet jag inte än, men det återstår att se. Amen. Gud är god. Jesus lever och han är verksam och är verklig. Halleluja, tack och lov. Han som förvandlar människors hjärtan och gör allting nytt. Halleluja. Tack och lov. Ja du Mattias, vi sänder en hälsning till dig, om du är med i varje fall, från hela församlingen. Och önskar dig verkligen en underbar välsignad jul och nyår. Hel du med hela din familj. Halleluja. Tack och lov. Och alla andra som är hemma, där får vi också, som inte är med i mötet ikväll, att vi önskar en väldigt god jul, fin, välsignad, underbart nytt år. Halleluja, tack och lov. Ja, amen. Jag kommer att tänka på Marcus Blom i bilen upp hit idag faktiskt. Det heter ju att vi har yttrandefrihet och tryckfrihet i Sverige. Men det gäller ju inte alla, verkar det som. Är du homosexuell, då kan du säga vad du vill och skriva vad du vill. Det är publicerat stort. Och likadant om du är muslim eller någonting annat. Men Marcus Blom, han talar om det här märket som är på väg.
till som allra frälsta icke ska ha med att göra. Och han vägleder till olika uppgifter, olika sajter där man kunde gå in och få fullt bekräftat och så vidare. Det plockades väg bums ifrån YouTube. Så var man inte snabb så kunde man inte läsa det. Och var begrundat att det tog väg så snabbt. Därför sanningen är obekväm för världen. För de vet, alla staterna vet exakt var vi är på väg. Men det fick inte stå kvar, det plockades väck. Bums! Sen får vi se om det är överklagat eller inte, eller det kom tillbaka, det vet inte jag. Det visar sig. Men vi förkunnar Kristus så länge vi är kvar på jorden, eller hur? För han är till för alla människor. Och nu i jultid så är det ju mycket om Jesus. Vi sjunger om han och om krubban, han föddes in, kom för sin härlighet. Så vi påminns mycket om det, men det stannar ju inte där. Det börjar med julen, med Jesu födelse. Sen fortsätter till nummer två, då är vi inne i påsken. Där han led och dog och uppstod för dig och mig och bar våra synder. Nummer tre, då har vi Kristi himmelsfärd. Då åkte han hem till sin fader i himmelen. Sen kommer pingsten. Där kom han tillbaka. Genom den heliga ande. Till alla dem som fylls med honom. För det står då flyttar han in i oss genom sin ande. Och sen nummer fem. Han ska komma på en brusten sky. Hämta alla dem som har tagit sin klädnad vid i lammets blod. Alltså fem punkter att ta med sig. Födelse, korset, himmelsfärden, heliga ande när han kom på pingsten och han ska hämta sin brud. Glöm inte de fem fingrarna här. De står på alla fem. Amen. Tack och lov. Halleluja. Jag hittade en liten kör idag festen, jag också, för norska. Men jag kladdade över han lite till svenska. Så jag ser om jag kommer ihåg texten på den. Ni fångar med alla nu, för han är jättelätt att lära sig om jag nu kommer på melodin bara. Han går så här. Hela vägen har han lovat vara med. Och jag sjunger om hans kärlek och hans frid. Ingenting jag fruktar här, bara Jesus är mig när. Hela vägen har han lovat vara med. Hela vägen har han lovat vara med. Och jag sjunger om hans kärlek och hans frid. Ingenting jag fruktar här, bara Jesus är mig när. Hela vägen har han lovat vara med. Halleluja. Inte en sekund lämnar han oss om inte vi lämnar honom. Om ordet förblir i oss så förbliver han i oss hela vägen ända hem. Halleluja. Vilken frälsare vi har. Tack och lov, käre gode Gud. Jag ska börja lite grann i Romarbrevet idag, tänkte jag. Och det är bara välkända verser jag ska plocka lite i idag. Tack gode Gud. Nåden är stor och den är varje morgon ny. Tack Jesus. Ifrån vers 5. Romarbrevet kapitel 5. Från vers, ja vi kan ta från 19. Då vi nu har blivit rättfärdiggjorda av tro. Har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Genom vilken vi också har fått tillträde till den nåd var det vi nu står. Och vi berömmer oss i hoppet om Guds härlighet. Och icke det alena. Vi till och med berömmer oss av våra lidande. Eftersom vi vet att lidande verkar ståndaktighet. Ståndaktigheten beprövad, fasthet, i fastheten har vi hopp.
Hoppet lås oss icke komma på skam, ty Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande, vilken har blivit oss given. Jag förkunnade mycket om den heliga ande sist, och här ser vi att kärleken ifrån Jesus Kristus blir ju utgjuten i våra hjärtan genom den helige ande. Tack och lov. Och det står att det är ståndaktighet. Vi ska vara ståndaktiga och hålla fast vid ordet. Och inte låta någonting annat som gärna vill förstöra, bryta ner och plocka väck oss ifrån sanningens evangelium. Och ibland så kan man tro att det är gärningarna som bestämmer om vi ska komma hem. Men det är det inte. Det är tron. Vi vandrar i tro. Och i tro, det betyder att vi vandrar inte i åskådning. Men vi tror och hoppas på ting som vi inte ser. För om jag ser allting uppenbart för mig, då tror jag ju inte. Då har jag ju redan sett det. Då vet jag ju om det. Och så är det också när du och jag är inför Herren och beder. Vi beder i tro, och i tro tror att vi har fått det vi har bett om. För får jag inte se, så kan jag inte tro. Det har vi gjort många gånger, eller hur? Får jag se det, då ska jag tro. Men här börjar det tvärtom. Tro föder mig in i åskådning av det fullbordade. Tack och lov. Det är fantastiskt. Gud är god. Och vi ska inte komma till skam, stod det också. Halleluja. Och sen står det i femman, står det, hoppet lås och icke komma på skam. Ty Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande, vilken har blivit oss given. Kärleken är i våra hjärtan. Och Guds kärlek, Jesus, Gud, kärleken för Gud är Jesus. Och när Jesus har flyttat in med sin kärlek i våra hjärtan, då får vi makt och kraft att älska både vänner och ovänner. Och förlåta. Många gånger så kan det vara svårt att förlåta saker. Många har väldigt svårt för det. Men han har gjort mig så illa så jag kan inte förlåta det. Och jag har mycket med mig från barndomen. Det var mycket då och kan inte förlåta och så vidare. Men när Jesus kärlek kom in med sin förlåtelse, så får jag makt att förlåta mig själv. Och jag kan förlåta andra. Hur illa de än har gjort mig. Och det kan vi inte i vårt eget. Utan det är Jesus kärlek genom den heliga ande. Som vi får kraft att kunna förlåta. Och så gå vidare. Tack och lov. Och sen hoppar jag över till vers 9, tror jag har uppskrivet här. Och det var ju som Ulrika var inne på här innan. Ty mycket mer ska vi därför, sedan vi har blivit rättfärdiga genom hans blod, också genom honom bliva frälsta undan vredesdomen. Ty medan vi var Guds ovänner, blev försonade med honom genom hans sons död, så ska vi sedan vi har blivit försonade ännu mycket mer bliva frälsta i och genom hans liv. Medan vi ännu var syndare, så led Kristus. Därför blickar vi upp på korset i vår ande och ser Jesus hänga där mellan himmel och jord. Han spikar i händer och fötter, så kan du skriva i ditt eget namn där. På korset i Jesus Kristus, där hängde Lotta, Ulrika, John,
Staffan, Ulla och så vidare. Man kan sätta in namnet där. För medan vi ännu var syndare så dog han ju där för oss. Han bar våra synder på korsets damm redan där. Och när vi kom och sätter till tro så är vi i det fullbordade verket. Halleluja. Så därför är ju allt igenom tro. Det är fantastiskt att se detta. Och sen står det också att vi ska bliva frälsta undan vredesdomen. Och ser vi där att bruden ska hämtas hem innan den kommande vredesdomen, står det i min bibel. Så har du inte satt ditt hopp till Jesus Kristus i tro, så gör det. Halleluja, för att du ska komma undan den stundande vredesdomen. Det som sker nu, det är fruktansvärt. Men det är bara början på födslovåndet, står det. Det ska komma det ena efter det andra, det efter det andra. Men den vredesdomen, det är något helt annat. Det är det som kommer efter att bruden har tagits hem. Då är inte Guds ande kvar. Så är du inte fylld med Guds ande idag och kom till tro, så är det ett måste att söka honom och bedja honom fylla dig med sin ande, så du kommer med i brudeskara. För ingen som har mött Jesus och känt hans kärlek och varme och trofasthet och den levande Gudens härlighet vill väl lämnas kvar i vredesdomen. Utan hålla fast det vi har fått och vara ståndaktiga i tron, så vi inte faller ifrån de sista få centimeterna vi har kvar att vandra innan Jesus kommer. Halleluja, tack och lov. Och i kapitel 6 så läser vi ju om att vara fast i honom. Och vi tar från ettan, så säger han här: vad ska vi då säga? Ska vi förbliva i synden för att nåden ska bliva så mycket större? Så är det inte. När vi har kommit in i Jesus Kristus, när vi är födda på nytt, så lyder vi inte och följer syndens konsekvenser, utan då vandrar vi i Kristus Jesus. Och så säger han: bort det, vi som har varit dött ifrån synden, hur ska vi ännu kunna leva i den? Vet ni då inte att vi alla som har blivit döpta till Kristus Jesus, vi har blivit döpta till hans död. Och har vi genom detta dop till döden blev begravna med honom, för att så som Kristus uppväckas från de döda genom Faderns härlighet, också vi ska vandra i ett nytt väsende i liv. När vi har begravt det gamla och uppstått till nytt liv i Jesus Kristus, så ska vi vandra i det nya livet. Och har du någonting hemma och du tycker det är besvärligt, kanske du har blivit nyfrälst, så se vad du har i din hus eller i din lägenhet. Är det någonting som stör ditt boende, ditt liv där hemma? Eller är det frid? Är det glädje i hemmet? Eller har du oro i hemmet? Så se över vad du har i ditt hem. Är det något som du har burit hem? Kanske du har varit på semester, som du inte har tänkt så mycket på, men det kan vara en avgudabild. Släng det. Har du böcker med någonting som inte har med Jesus Kristus att göra, så släng det. Det var som man sa en broder här innan. Vi talade om det, om du har oro i din lägenhet. Stryk med lammets blod. Gå över väggarna i hemmet. Ta möblerna, ta stolarna och allt. Lägg din hand i tro och säg att det bestryks med Jesu blod. Då får du den här harmonin. Du får friden hemma. För det är ju din boning.
Där ska det vara frid och glädje. Halleluja. Det är en stor hemlighet i det. När jag blev nyfrälst, jag hade mängder utav böcker, skivor och grejer. Från Herre Kristna och allting, jättefina. Det var direkt kommanden och talade, det måste du plocka väck. Det var att kasta i pannan, bränna upp det och bli av med det. Och när allt var utrensat i hemmet så kom friden. Den här oerhörda friden. Så nu stiger in och öppnar dörren, då ska du känna den här härliga friden. Det ska inte vara oro i ditt hem, för då är det något som är fel. Tänk på det, älskade vänner. Halleluja. För en friden som övergår all förstånd, det finns ingenting bättre. Finns inte, för då har du kraften och härligheten att gå igenom både det ena och det andra. Ty han säger ju i vers 5, ty vi hava vuxit samman med honom genom en lika död, och ska vi också vara sammanvuxna med honom genom en lika uppståndelse. Vi vet ju detta, att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom, för att syndakroppen ska göras om intet, så att vi icke mer tjänar synden. Att många faller tillbaka, helst utav de som har varit i världen, det är att vi inte vill lämna allt, utan behålla en del. Och behåller vi en del, så blir fallet jättestort när prövningarna kommer. För det gamla livet och allt det som följde med oss, det måste vi plocka väck och lämna när vi har kommit in i det nya livet. För annars är det en port som öppnar sig, och det är jättelätt att falla tillbaka i de gamla gängerna igen. När Jesusfolket blev frälsta mycket, så skrev en Wilkinson så här: de vill inte lämna musiken. De vill inte lämna det som de hade, och det visade sig att det gick inte. De föll tillbaka. Vi har jättemånga exempel på det idag, som grupper, som har kristna grupper, och de har börjat att sjunga och gå med och bli fyllda av ande. Sen har de inte släppt allt. Då är man tillbaka i de gamla ingrodda gängerna som man gick i innan. Och så är det inte med när vi har mött Jesus. Utan då vänder vi om och lägger det gamla bak och går in i hans härlighet. Så säger han ungefär: vi vet ju detta, vår gamla människa har blivit korsfäst med honom, för att syndarkroppen ska göras inte, så att vi icke mer tjänar synden. De här verserna kan vi läsa om och om igen och mata oss med det. Ty den som är död, han är friad ifrån synden. Och har vi mött Kristus Jesus och gått i dopets grav, då är vi ju bildligt talat döda. Och en död, han kan ju inte begå synd. Eller hur? Har vi nu dött med Kristus, så ska vi tro att vi också ska leva med honom. Och när vi har stegat upp, då är du ju syndfri. Och nu är du ju ihopkopplad med Gud genom Jesus Kristus. Då ska vi inte gå tillbaka och lägga på oss någonting annat. Och sen kommer det i nian: eftersom vi vet att Kristus sedan han uppstår från de döda icke mer död. Döden råder icke mer över honom. Till hans död var en död från synden en gång för alla. Men hans liv är ett liv för Gud. Och när vi är uppväckta med honom till liv, så har vi evigt liv. Vi dör inte mer. Kroppen dör, men anden blir uppväckt så som Jesus blev uppväckt. Och det var någon som kom in på det här när Jesus dog på korset.
så var det ju i sitt kött han bar synden. I sin ande steg han ju ner i dödsriket, förkunnade för den som gick förlorad under Noa tid. Det står han tog fångar, han tog nycklarna ifrån döden och dödsriket. Det finns en del idiotförkunnelse som säger att Jesus dog även andligen. Du som har sån villfarelse och går ut med detta, sluta i Jesu Kristi namn. För du förvillar det dina och förförjar en utav det minsta, så är det bättre att en kvarnsten hängs om min hals och jag kastas i havets djup. Sann Gud, sann människa, eller hur? Halleluja. Ty det var ju Kristus själv som lät sig födas in och bliva en människa. Ringer en änglarna en kort stund när han blev en människa. Så låt ingen förvillelse lära leda er bort ifrån Kristus Jesus. Och så säger han i 11, så må ni hålla före att ni är döda ifrån synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Halleluja. Vi håller före. Vi är döda ifrån synden. Och vi lever i Jesus Kristus. Halleluja. Då är vi fria i honom. Då lägger vi inte på oss några träldomsok och annat som är lätt att plockas på. Nej, nej, nej. Då är vi fria i Kristus. Låt därför icke synden hava väldigt i era dödliga kroppar, så det lyder under deras begärelse. Vi har ingenting med syndakroppen att göra på så vis att vi måste lyda den. Utan här vandrar vi i ande, i sanning, i frihet. Och vandrar i Jesus Kristus. Det står att vi dödar kroppens gärningar med anden. Halleluja. Så vi inte luras tillbaka till en träldom. För vad i världen det är en träldom, hur man än vänder på. För antingen är man, drivs man utav världens ande eller Guds ande. Så du är inte fri människa om du skulle tro det, att när du inte är frälst. För du är fången utav världens ande. Men när Jesus kommer in, då blir du fri ifrån världens ande och dess makter som vill driva dig ut och förstöra och bryta ner dig och hitta på andra grejer för att draga dig bort istället. Men i Jesus Kristus då har vi ny ande och så vandrar vi i honom. Halleluja. Tack och lov. Tänk att vara en ny skapelse. Vad underbart det är. Slippa träldomen och vandra i full frihet i Jesus Kristus. Ja, men du Kalle, kommer du då ifrån allting? Inte alls. Det är både prövningar och frestelse. Men anden, hjälparen, hjälper oss att vi inte går in i de frestelserna och de prövningar. Och ingenting annat har ju drabbat oss än vad som drabbar andra människor. Eller hur? Det är lika för alla människor. Men de som inte har någon hjälpare, de ska försöka att kämpa det här själv, vilket man inte klarar. Men när hjälparen kommer, då hjälper han ju mig. Eller hur? Han hjälper dig. Det är fantastiskt. Tänk att ha både en försvarsadvokat och en hjälpare och en sanningens ande. Alltihop i samma. Är det inte enormt? Det är därför jag är jublad och glad och fröjda mig i Jesus Kristus. Och behöver inte frukta och känna oro inför allt som händer och sker. För jag vet att jag har min hjälpare. Jag har sanningens ande. Halleluja. Tack och lov. Det är någonting som vi ska ha och fröjdas i. Tack Jesus.
Sen så går över till Efesebrevet 1. Efesebrevet 1:13-14. I honom har vi jämväl, sedan vi har fått höra sanningens ord, är det frälsningsevangelium. I honom har vi, sedan vi nu har kommit till tro, så som ett insegel fått den utlovade anden, vilken är en underpant på vårt arv till förlossning och om att hans egendomsfolk ska förlossas hans härlighet till pris. Det är till och med en underpant på arvet i Jesus Kristus. Halleluja. Och hans egendomsfolk ska förlossas hans härlighet till pris. En dag så ska vi ju lämna den här jordiska kroppen. Då är vi helt fria, fullständigt fria i Jesus Kristus. Ja, men då säger du, ja men då är vi ju bara en ande och svävar runt. Inte alls. Du får en ny kropp, en härlighetskropp. Och kan du då äta och dricka och leva ett liv i Kristus Jesus även då? Får man gå tillbaka och titta på Jesus. Här fiskar och bröd. Ta och ät. Och han tog åt. För en ande kan inte äta, sa Jesus. Han var iklädd i en härlighetskropp. Samma härlighetskropp har ju berett för dig och mig. Ett evigt liv i honom och iklädd oss sin härlighetskropp. För detta kroppen är ju förgänglig. Det vet ju alla. Och det som är förgängligt, det kommer ju så småningom att dö, eller hur? För vi är ju stoft. Och stoft får vi återbliva. Men i honom så får vi en ny kropp. En härlighetskropp. Halleluja. Det är framtid och hopp. Genom allt. Genom allt. Halleluja. Tack och lov. Och från vers 17 så står det: och han har kommit och har förkunnat det glada budskapet. Frid för er, de som var fjärran. Frid för dem som var nära. Ty genom honom har vi, den ena såväl som den andra, i en och samma ande tillträde till Fadern. Alla har tillträde genom Jesus Kristus till det allra heligaste. Halleluja, tack och lov. Och därför är vi inte mer främlingar och gäster, utan ni har medborgarskap med det heliga och är Guds husfolk. Uppbyggda på apostlarna och profeternas grundval, där hörnstenen Kristus Jesus själv, i vilken allt det som uppbygget blir sammanslutet och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Och i honom blir också ni med de andra uppbyggda till en Guds boning i anden. Halleluja, tack och lov. Oandliga ting kan man ju tala med den som inte är andlig. Men andliga ting går inte att tala med den som oandlig. Så träffar vi ofrälsta, så går det ju inte att ta andliga ting i första hand. Utan då är det korset. Då är det blodet. Då är det försoningen. Då är det den biten som talar. Halleluja. För korsets budskap, det är ju en dårskap, står det ju. För den som går förlorad med Guds kraft till frälsning för den som tror. Halleluja. Här står det på ett annat ställe att förkunna korsets budskap. De förstår inte det heller, men de blir frälsta. Och det är det viktigaste. Att man blir frälst och får Jesus Kristus som Herre. Sen löser det andra. Och genom den anden så får vi ju kraft att vandra som hans barn. Som Guds barn.
Det är otroligt, vi har fått makt att bliva ett Guds barn. Tack och lov. Så därför har vi väldigt mycket att vara stolta över. Känna den glädjen, friden, kraften och styrkan. Annars har vi lätt för att stånka och klaga många gånger över saker och ting. Men har man upplevt den oerhörda glädjen och friden som är i Jesus Kristus och gläds över att vara ett Guds barn. Halleluja! Vilken glädje det är! Vilken fröjd! I vårt inre, vår ande, det bara flödar ju över av glädje i Kristus Jesus. Halleluja! Rätt om vi får gå igenom många både prövningar och annat här i livet. Det är helt naturligt. För det får alla människor göra. Det kommer ingen ifrån. Men vi har hjälparen. Halleluja. Och vi har fått makt att bli ett Guds barn. Nu lever inte längre jag, står det ju på ett annat ställe. Nu lever Kristus i mig. Halleluja. Jag vill att vi ska få ännu starkare i vår ande om detta, vilka vi är. Att vi är Guds barn. Utan bara nåd har blivit frälsta. Halleluja. Jag tycker det är så enormt. Så fantastiskt. Tack gode Gud. Halleluja. Sen går vi i Efesebrevet 4. Vers 2. Och vi kan ta från ettan där förresten. Så förmanar ju ni, ja nu är det jag som är fång i Herren, säger Paulus här, att föra en vandring som är värdig den kallelse ni har undfått och med all ödmjukhet och all saktmod, med tålamod, så att ni har fördrag med varandra i kärlek. Och vinnlägg är det om att bevara andens enhet genom fridens band. En kropp. Det hela församlingen. En ande. Liksom också blivit kallad till ett i att leva i ett och samma hopp. Det som tillhörde är det kallelse. Vi ska leva i samma hopp. Vi har inte olika hopp. Vi har samma hopp. Alla vi som har fått nåden och tagit emot Jesus Kristus som Herre. Och så står det i femman. En Herre, en tro, ett dop, en Gud som är allas fader. Han som är över alla, genom alla, i alla. Halleluja. En Herre som är Jesus Kristus. Här har du bruderskaran. En tro. Vi tror inte olika. För då blir det ju oreda i hela församlingen. Då kan det ju inte vara en enad brud. Eller hur? Om vi har olika tro. Det är en tro. Och det är ett dop. Och det är ju till Kristus Jesus. Begrava det gamla. Stiga upp i ny skapelse. Det är det fundamentala i hela frälsningen. Och Gud som är allas fader. För han har ju skapat allt från början till slut. Eller hur? Men åt var och en särskild avlöp blir nåden given allt eftersom Kristus tillmäter honom sin gåva. Han får upp i höjden, han tog fånga, han gav människor gåvor. Med detta ord han får upp, vad innebär det? Om icke att förut hade farit hit ned till jordens lägre rymde. Den som får ned, också den som får upp över alla himlar, för han skulle uppfylla allt. Där har vi Kristus Jesus. Han kom ner till lägre rymde och han får upp igen och sitter på faderns högra sida. Eller är faderns högra arm, som det står i, jag tror det är norska bibeln, som jag fick det ifrån. Faderns högra arm.
Jag brukar säga att Fadern utför sitt verk genom Sonen som är verksam genom den heliga Ande idag. Då får vi hela skalan. Halleluja, tack och lov. Och att enheten i tron, den är så viktig därför att vi ska kunna vinna andra människor för Kristus. Och att Guds ande ska ha behag till församlingen och verka, och att Kristus var huvudet. Då får det inte vara olika trosuppfattningar, utan enheten i tron så som ordet säger. Och sen jag har egna idéer och uppfattningar, det är oväsentliga. Jag får ju rätta mig efter vad som står i Bibeln. En kropp, en ande. Och vi ska leva i ett och samma hopp, det som tillhör vår kallelse. Halleluja. En Herre, en tro, ett dop, en Gud som är allas fader. Halleluja. Tack och lov. Och det är en av hörnstenarna, det fundamentala i hela frälsningen, så är det blodet och det är vattnet och det är anden. Ingenting annat i förkunnelsen, för då kommer vi inte rätt. Halleluja. Tack och lov. Jesus, han kallar oss med en evig kallelse. Och det är många som har fått kallelsen på sitt hjärta att taga emot Jesus Kristus. Men så har man inte bejakat kallelsen många gånger. Nej, jag väntar. När jag fyller 50, då ska jag söka Herre. Men i min bibel så står det att gårdagen, den är ju förbi. Morgondagen, det vet vi ju aldrig om vi får uppleva eller se. Men idag är den välbehagliga tiden. Idag verkar Kristus Jesus. Så känner du kallelsen i ditt hjärta, så tveka icke, utan bejaka den och säga: ja Jesus, jag kommer. Och har du en kallelse till att tjäna honom, så är det dags att gå in i den kallelsen nu. Ja, jag har känt i många år, tänker du, att jag har haft en kallelse. Men det har varit så mycket annat som har velat omsluta mig runt omkring. Men har du en kallelse ifrån Herren, jag fick det så tydligt, att nu ska du bejaka den kallelsen du har fått. För det är nu i den här sista tiden som Herren vill bruka dig till ett speciellt sätt. Så skjut inte undan den kallelsen längre, utan gå in i den helt och fullt. Min älskade vän, halleluja, ta det emot dig som en hälsning. Tack Jesus. Sen går vi över till Romarbrevet 8. Och det börjar ju så här: genom Kristus frälsas vi ifrån fördömelse och får kraft att vandra icke efter oss själva eller köpte, utan efter anden. Så som Guds barn skall vi efter denna tidens lidande få gå till Guds härlighet. Halleluja. Så känner du dig fördömd och misslyckad kanske många gånger. Det har inte gått som du har tänkt. Men i Kristus Jesus finns det ingen fördömelse. Så vänd dig till honom och tala ut till hela andevärlden, om du så vill. Jag tillhör Kristus. Och i honom finns ingen fördömelse. Jag är ju fri. Jag är fri i honom. Halleluja. Det finns ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Till livets andes lag har Kristus Jesus gjort mig fri ifrån synden och dödens lag. Halleluja. Jag är inte fånge i synden. Och jag har gått från döden till livet i Jesus Kristus. Halleluja. Livets andes lag har i Kristus gjort mig fri. Halleluja.
fri i honom och behöver inte vandra efter mina egna tankar och vad köttet vill, utan jag är fri i Jesus Kristus. Fri att tjäna, fri att sjunga, fri att jubla, fri att prisa en levande Gud som har köpt mig fri med sitt blod. Halleluja, tack och lov. Och få glädjas och fröjdas i honom och vara viss om att han tar hand om hela mig. Halleluja. Ty när Gud och han ville borttaga synden och sända han ju sin son i syndig köttsgestalt och fördömde synden i köttet. Halleluja. Så all den synd, det bar Jesus Kristus i sitt eget kött på Golgata för att du och jag skulle vara fria. Halleluja, tack och lov, käre gode Gud. Och sen går vi till vers 11 först förresten. Romarbrevet 8. Där står det: om det ens ande som uppväckte Jesus från de döda bor i oss, så skall han som uppväckte Kristus Jesus från de döda också göra våra dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i oss. Här är vi tillbaka på nytt födelse. Och när han kommer, då förvandlas vi och får en ny härlighetskraft. Halleluja. Och så från vers 14. Till alla det som drivas av Guds ande, det är Guds barn. Här är vi tillbaka. Drivs vi och lever och vandrar i den heliga andes kraft, så är vi inte längre världens barn. Vi är Guds barn. Arvingar enligt löftet. Halleluja. Det här är uppbyggande. Det ska bygga upp vår ande. Det ska bygga upp vår tro. Halleluja. Att vi går vidare. Vi är Guds barn. Och vi har ju inte fått en träldomens ande, så att vi åter ska känna fruktan. Vi har fått en barnaskapets ande, vilken vi ropar Abba Fader. Halleluja. Så du som tillhör Kristus känner både fruktan och ångest inför både dig. Ja, vi blir nästan på rädda både för oss själva och andra. Men i min bibel står det: ni har icke fått en träldomens ande så vi åter ska känna fruktan. Vi har fått en frimodighetens ande. Halleluja, tack och lov. Och med det så uppbygger vi varandra. Vi uppmanar varandra. Vi tjänar varandra. Vi lever för varandra. Halleluja, för alla den som har fått Kristus Jesus som Herre i sina liv. Halleluja. Och så står det ju i 16. Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Vi är Guds barn. Skulle du tvivla en sekund på att du inte är Guds barn, så fråga och se vad anden vittnar ju och säger dig. Du är Guds barn, min älskade vän. Och är vi barn, i vers 17, är vi barn så är vi också arvingar, nämligen Guds arvingar, Kristi medarvingar, om vi eljest lider med honom för att också med honom bliva förhärligade. Och det kan bli så många gånger att vi borde förlida och förföljelse för Jesus Kristus. Men här står det: vi är ju till och med arvingar. Vi är Guds barn och arvingar.
Och vi håller ju för att denna tidens lidande ingenting betyder i jämförelse med den härlighet som kommer att uppenbaras på oss. Ty skapelsen trängtan sträcker sig efter Guds barns uppenbarelse, står det. Halleluja! Han trängtar efter sina barn på ett oerhört sätt. Och han älskar ju att vi ska komma till honom. Halleluja! Och har Jesus kär. Ty han har ju oss kär. Halleluja! Tänk att vara älskad med en evig kärlek. Det är många som har växt upp, även i det här landet, som inte har fått känna vad verklig kärlek är. Barn som har blivit misshandlade sedan de föddes, de vet inte vad äkta kärlek är. Halleluja! Men kärleken för Gud, det är Jesus Kristus, där har vi den äkta, den fullkomliga kärleken. Och har den kommit in i våra liv och fått fäste där inne, så har vi också den innerliga Jesus kärleken till våra medbröder, till våra medsystrar och dem som vandrar utan hopp i denna världen. Halleluja, tack och lov, käre gode Gud. Jag brukar tänka ibland dumma tankar som kommer in när vi träffar på någon både svär och förbanna och allting och drivs ut av världen. Och tänker man så, vad ogudaktiga de är, då kommer anden direkt och tar dig Herren, Kalle. Hur var du innan jag kallade dig? Hur var du innan jag drog dig upp i djupets grav och satte dina fötter på den fasta klippan? Du har ingen rätt att döma den som är utanför. Men du ska vinna den för mig. Så den kärleken jag har givit dem, den kärleken vill jag giva dem. Halleluja. Då får man en helt annan vinkling till människor som vandrar utan hopp i en fallen värld. Och får man kärlek till människor. Ibland kan man få så djup kärlek som man nästan bryts sönder för någon person. Har ni upplevt det någon gång? Det är fantastiskt. Man får en nöd, en kärleksnöd, bara för att en människa ska bli frälst. Halleluja! Det är den fullkomliga kärleken i Jesus Kristus som driver oss framåt. Halleluja! Och sen kan vi väl ta från... jag har tagit en mängd utav verser, men jag hoppar över en del här, säger jag. Vi kan gå från 31 till exempel. Vad skulle vi nu säga? Är Gud för oss? Vem kan då vara emot oss? Han som icke har skonat sin egen son, utan utgivit honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? Här har vi tillbaka. Vi har allt i honom. Och alla dessa löften, de har han givit till oss. Ja, men alla löften. Ja, titta, får du se. Vi fick sitt ja och sitt amen genom Jesu död och uppståndelse. Skulle han då, när han offrade sin egen son, till och med, halleluja, göra annat än skänka oss allt med honom? Vem vill anklaga Guds utvalda? Gud är den som rättfärdiggör. Vem är den som vill fördöma? Kristus Jesus är den som har dött. Ja, än mer som har uppstått. Och han sitter på Guds högra sida och manar gott för oss. Halleluja. Så vill jag gå tillbaka ett par verser här till 29. Till den som förut har blivit kända av honom,
Den var han förut bestämt till att bli hans sons avbilde, honom lika, så att denne skulle bli den första bland många bröder. Har ni tänkt på det? Till och med Jesus, hans sons avbilder, skulle vi bliva, står det. Och den som han har bestämt, de kallar han ju också. Och den som har kallat, dem rättfärdiggör han. Och den som han har rättfärdiggjort, den förhärligar han. Halleluja. Så ingenting av våra egna strävande har någonting med frälsningen att göra. Den är redan fullbordad. Så skulle vi ett ögonblick få för oss att tänka att gör jag massa goda gärningar så får jag en stjärna i himmelen. Inte alls. Det beror på tro. Tron. Sen följer trons gärningar. Men det är ju något annat. Halleluja. Och vi blir avbildade honom lika. Den första av unga bröder. Och den som har kallat, de rättfärdiga ju han. Och den förhärliga han. Det är han som gör det. Det är inte våra prestationer. Eller att vi ska spela upp något. Någon teater eller någonting. Det är han som gör det. Hela tiden handlar det om den levande guden. Om Jesus Kristus. Det är han som gör det, tack och lov. Och sen ska jag avsluta med några av de sista verserna här. Vem skulle kunna skilja oss från Kristi kärlek? Bedrövelse, ångest, förföljelse, hunger, nakenhet, fara eller svärd? Det är många som säger att de tillhör Kristus men lever både i ångest och alltihop det här. Och fruktar för världen, för farsot och allt som kommer. Ska vi göra det som tillhör Kristus Jesus? Han säger så här, vem skulle kunna skilja oss från Kristi kärlek? Ska någonting kunna skilja oss från Kristi kärlek? Jag visar om att inget, säger Paulus i Romarbrevet. Och så från vers 37. I allt detta vinner vi en härlig seger genom honom som har älskat oss. Segerfursten från Golgata. Han har älskat oss. Och i honom har vi eget en härlig seger. Inte i någonting annat. Inte i lokala församlingar. Inte i kyrkobyggnader. Inte något vi har presterat med våra egna idéer och tankar och gärningar. Utan genom honom vinner vi en härlig seger. Han som har älskat oss. Och så kommer detta. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andefurstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken någon makt i höjden, någon makt i djupet, ej heller något annat skapas skall kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Halleluja. Det här är till styrka. Det är kraft för varje människa som är i Jesus Kristus. Att ingenting kan skilja oss från Guds kärlek i Jesus Kristus. Så det som övergår världen nu, som hela världen skakar och våndas och livrädda och gömmer sig för oss som tror, så finns det inget som kan skilja oss från Guds kärlek i Jesus Kristus. Där är vi i honom.
Sen må det hända vad som helst. För när tiden är inne och jag ska avsluta detta jordelivet, då dör min kropp. Men när den har dött, vad händer då? Då blir jag iklädd en härlighetskropp. Halleluja! Och på hemväg till fadershuset. Tänk, han har gått hem för att bereda det rum. Ty där jag är, där vill jag att ni ska vara. Vilken framtid vi har genom alltihop detta. Och vi behöver ofta läsa och gå igenom och se hur högt älskade vi är i Jesus Kristus. Att det är ingenting som kan skilja oss från Guds kärlek i Jesus Kristus. Halleluja, tack och lov. Jag slutar därmed. Det blev en förkunnelse på det. Halleluja. Nu ska jag faktiskt avsluta med en sång. Den här fick jag när jag var, jag vet inte, jag har frälst x antal dagar, tänker jag, eller veckor. Då kom det en sång in mig och sen har jag inte skrivit upp den. Men jag tog den ur minnet idag och skrev upp den. För det är, ja, för mig är den enorm och jag hoppas att det är det för dig också som har tagit emot Jesus Kristus. Amen. Tack och lov. Jag minns den dagen Jesus fann mig, när jag i mörker låg och ingen utväg såg. Då hör jag rösten till mig talare. Ja, din framtid ljus och lång, det har jag gjort för dig en gång. Upp på korset jag led och dog, jag bar din synd och jag uppstod. Jesus fann mig, ja han fann mig, nu är jag hans evighet. Ut i jorden han mig leder, på den väg som jag ska gå, för att evig lycka få. Och på den vägen jag nu går, tills jag målet en gång når. Jesus fann mig, ja han fann mig, nu är jag hans evighet. Nu jag väntar på den dagen Jesus hämtar hem sin brud, som står klädd i bröllopsgrud. Och när dagen inne är, får också jag av nåd vara med. Jesus fann mig, ja han fann mig, nu är jag hans evighet. Tack Herre Jesus Kristus, tack för Golgata, kors och blod, tack för uppståndelse och vi och liv, tack för den klara morgonstjärnan, tack för att du är vårt hopp och vår framtid. Du viker icke från vår sida. Så länge vi förblir i dig och ordet förblir i oss, så är du densamme. Och du led oss hela vägen genom din heliga ande. Så ingenting kan skilja oss från Guds kärlek i dig, Jesus Kristus. Vi är dina. Vi är friköpta. Av nåd är vi frälsta. Inte för oss själva utan Guds gåva är det. Halleluja. Tack för din nåd och kärlek och trofasthet. Amen. Halleluja. Tack och lov. Och har du inte det riktigt gott ställt med Kristus Jesus, så ropa idag: Jesus, kom in på nytt i mitt hjärta. Kom in med den glädje och friden och kraften jag behöver.
Fyll mig med din ande så det flödar över i mitt inre liv. Giv mig den fastheten och det hoppet som är i dig, Jesus Kristus. Halleluja. Och du kanske sitter ensam. Du kanske är ensam i julhelgen. Men glöm inte det. Böj dig inför Jesus Kristus. Då är han med dig. Då behöver du inte gå ensam. Utan du kan tala med honom. Prisa med honom. Halleluja. Hela dagen. Så din ensamhet blir inte så ensam. När du vandrar med Jesus Kristus. Halleluja. Till honom får vi komma till. När vi vill. I behov, i glädje, i nöd. Och vad som än hänger på. Halleluja. Och med det önskar jag en underbar julhelg. För ni som lyssnar och är med och här. Ni får en verkligen välsignad. En upplyftande. En kärleksfull jul. Där ni får känna att jag är inte ensam. Jag har Jesus med mig. Och härifrån ber vi och tänker på er. Halleluja. Sen får vi se vad nästa år har i sitt sköte. Det vet vi inte. Men jag vet att vi står för ett omvälvande år som kommer. Det har fått så tydligt. Halleluja. Amen. Herren välsigne väldigt mycket. Amen. Vi har väl någon sång kanske innan vi avslutar. Amen. Jesus, kiva den dåliga skriven, vara fullgåja sig i kylen med faran. Vara man drar mig till det livna från kylen. Vara fullgåja skriven med faran. Halleluja. 573. Det är
en till, nummer 481. Handlar också om himlen. Dit vi längtar. Vi tar och ser. I körhäftet nummer 56. Att Jesus är underbar. Vi tar David. Jesus är underbar, ja han är underbar i sin
Ska vi ta en till? Nummer 22. Där du går ska din väg öppnas för dig. Som jag sa här i början, att vi får ta ett steg i tro. Och när vi går så ska vägen öppnas för oss. Se. Trycker vi ihop oss lite grann så vi syns i den där kameran. Sen önskar vi alla en riktigt välsignad och god jul. Och gott nytt år. Amen.